Då ska jag lämna över till dig, Jan. Och, du är miljöanalytiker vid Umeå Marina Forskningscentrum och jobbar bland annat med miljöövervakningen i Botniska viken. Ja. Inte Bottenviken då, för Bottenviken är längst i norr, men Botniska viken, det är allt som är ovan Åland, om det är någon som typ jag inte riktigt hade kläm på regiongränserna där. Så Jan, take it away. Jag skulle bara vilja komma in med en liten teknisk, får jag se. För just nu så ser vi nämligen inte presentationsvyn. Så om du vill sluta dela skärm, Jan. Mm. Och så går du in när du väljer att dela igen, så väljer du bara, för nu har du din PowerPoint i presentation, så då väljer du bara själva presentationsbilden. Men kommer komma upp som ett alternativ. Det var det jag trodde att jag gjorde. Ja. Ja, precis. Den är lite klurig i Zoom. Det finns två varianter, ser jag här. Mm. Ja, precis. Så ta det som heter. Ja, det är det här som är så spännande med den här nya tekniken. Att man måste experimentera sig fram lite grann. Nu ser det jättebra ut där. Det har varit bättre nu. Ja. Där Jan, precis. Där man. Ja. Så välkommen. Ungefär 15 minuter så frågor sen efter det. Och ställ gärna frågor i chatten så samlar jag ihop dem under tiden. Ja, jag kan bara säga. Ja, tack. Mm. Förutom att jag jobbar på Umeå Marina Forskningscentrum så kan man säga att jag jobbar också på Umeå-enheten av Havsmiljöinstitutet. Vi har liksom dubbla tillhörigheter här. Men nog om det, nu ska vi prata om havet. Och nu ska vi se, jag har inte fått upp den där. Mm. Ja, havet såg vi länge som oändligt. Det var inte allt för avlägsen framtid bakåt. Så var det ju man såg det snarare. Förlåt, Jan. Nu blev det presentationsvin igen. Försök gå tillbaka på samma sätt som det var tidigare där. Och du kan växla mellan bilderna om det inte funkar på annat sätt. Så ser man så där. Då ska jag ta den andra varianten. Ett tillfälligt avbrott för er som undrar, så vi får se Jans bilder ordentligt. Är det så att du har två skärmar, Jan, så kan du lägga presentationsvin på ena? Nej, inte alls, men nu har jag bara den ena varianten. Ja, precis. För att om du vill så kan jag också dela. Om du vill ha kvar så att du ser dina anteckningar så kan jag dela från min skärm istället. Ja, men gör så. Det går jättebra. Då gör jag det. Mm. Då har vi en teknisk. Så kan man passa på att ställa sig upp och skaka på benen lite grann kanske. Sträcka på sig. Ja, men vad snyggt, Ida, att du liksom bara tar över och löser de här tekniska problemen och så kan Jan få visa bilderna på ett bra sätt. Ja, men då säger jag helt enkelt nästa. Precis. Ja. Men fortsätt du att presentera Jan så visar Ida bilderna. Tack. Ja, nej, men då kör vi. Oj, då vill jag bara se att ni får upp så att ni ser Jans presentationsbild. Toppen. Då säger du bara till mig nästa. Ja, så enkelt gick det med tekniken. Ja, nej men för länge så har vi sett havet som oändligt. Det var mer eller mindre en plats där man kunde göra sig av med det man inte ville ha. Man dumpade saker. Var det något man ville bli kvitt så bara körde man ut och dumpade i det, så var man av med det. Det finns gamla instruktionsfilmer om hur man sticker hål på läskedrycksburkar för att få dem att sjunka. Och Östersjön har tagit emot orenat avlopp under väldigt lång tid. Som ni redan har anat så kommer ju verkligheten i kapp då med ett sånt synsätt på havsmiljön. Och man såg ju tidigt problem i närområden i alla fall, utanför industrier och tätorter, fabriksutsläpp. Och vi hade de här stora ohälsosymptomen hos sälar och havsörnar på främst 70-talet. Så verkligheten har kommit i kapp. Jag tänkte idag att vi gör ett snabbt och översiktligt svep över Sveriges havsmiljöer. De är ju ganska många. Den här bilden som ni ser här med, som i det här fallet visar salthalt, har jag bara med för att få er att förstå vilken skillnad det är mellan våra havsområden. Det här är ju ändå bara salinitet. Så har vi nära sötvatten i norr och marint vatten, saltvatten på västkusten och alla salthalter däremellan. Och man skulle ju kunna hålla på rätt länge om man ville beskriva vilka skillnader det finns. Det här är bara en skillnad. Så nu ger vi oss iväg på ett snabbt svep här och det blir snabbt utan mycket finlir. Jag lämnar mina egna trygga hemmavatten och jag hoppas jag inte går på grund. Jag tänkte börja prata om övergödningen som är ju ganska central ändå i havsmiljön. Och som ni redan förstod lite av Stinas presentation så har vi gjort ganska många bra saker trots allt.
graferna visar tillförsel av näringsämnen från älvarna, och det är ju nästan därifrån all vår tillförsel kommer, mänsklig tillförsel. Och det har ju faktiskt minskat, det är ju där 80- och 90-talet som vi toppade. Och sen har det faktiskt blivit bättre. Det här handlar ju om tillförseln då till havet. Och det är ju, tidigt så såg man de här problemen utanför tätorter och fabriker, som man gjorde reningsverk och man ändrade processer. Man har gjort många bra saker. Efter det blev det väl jordbrukets tid, och man har gjort ganska många bra saker även där. Och vi har fått ner den här belastningen trots allt. Som ni ser också i graferna så är det ganska kopplat till flodtillrinningen. Alltså regniga år så kommer det ut mer än om det är torra år. Men havet är ju då en stor och trög patient, så det är inte alltid det går så fort som man skulle vilja med förbättringar. Om vi ser hur de olika områdena har reagerat, så har vi till att börja med Västerhavet då. Så många saker i vattenmassan tyder på att det har blivit bättre. Grafen visar, det är väl kväve, ja, som faktiskt är på nerväg. Det var ju stora problem med kväve där på 80-talet. Så det ser ju lovande ut. Men vegetationen beter sig ibland som att den inte visste om att det blir bättre. Vi ser ålgräs, vi ser en fin bild på en ålgräsäng som Per Moxnes har tagit där. Och trots de här förbättringarna i vattenmassan så minskar ålgräset fortfarande. Det är väldigt viktiga bälten de här. De är ju en fin livsmiljö för många djur och fiskar, uppväxtområden. Finnas skydd och föda. Och de stabiliserar bottensedimenten med sina rötter. De gör många bra saker, lagrar kol. De minskar vågrörelser och strömenergin, så de behåller ett bra siktdjup när de finns. Och den här stora nedgången av den här, det anses förvisso vara övergödning, hade en stor roll. Men överfiske har nämnts också, att det blir som en top-down-effekt. Och det blir, man tar bort de stora rovfiskarna, det blir gott om småfiskar, och det blir en kedjereaktion. Så att de som skulle ha betat sådana här hämmande påväxtalger, de försvinner. Och att det sen kan låsas fast i ett sådant tillstånd. Lösa algmattor, som den där lilla bilden till höger, som ni kanske inte ser allt för bra, men det är flygbilder av sådana här drivande algmattor som har ökat påtagligt från slutet på 90-talet fram till nu. Och det här är problem som ofta går hand i hand, det här att de här ålgräsängarna försvinner och att det kommer algmattor. Det går sida vid sida. Och det här problemet, det är en Skagerrak-grej främst. Kattegat verkar klara sig betydligt bättre av någon anledning. Vi reser vidare mot egentliga Östersjön. Och den har ju sin speciella karaktäristik med sin dåliga omsättning av bottenvatten. Det är ju rätt så kraftigt skiktat det här med ett ytligt sötare och ett djupare saltare vatten, och det är dålig cirkulation. Östersjön har lite grann varit beroende av de här inflödena av salt och syrerikt vatten från Västerhavet som kommer ibland vid speciella meteorologiska förhållanden. Kanske ett sånt möjligen idag, vem vet. Och vad som händer då med tiden, det är den här nedre grafen, som här svarta fula pelarna som är anoxiskt vatten. Det är alltså inget syre alls, och det arean av den här har ökat så rejält. Och de två senaste åren är riktiga rekordår där. De röda staplarna är hypoxiskt, det finns lite syre men inte särskilt mycket. Och vad som händer med den här anoxin, det är ju fosfor beter sig på det sättet att det kan låsa sig rätt snyggt i botten när det finns syre. När det inte finns syre så ger det sig av upp i vattenmassan, och det är ju det som syns i den övre figuren som är från Sveriges vattenmiljö. En lång tid synder har gjort att det ligger mycket fosfor här lagrat. Och som frigörs. Och vad vi får är de här blomningarna av cyanobakterier. Jag höll på att säga blågröna alger. Jag är ju barn av min tid. Det var så jag lärde mig säga. Men det är ju bakterier det här. Men de här blågröna blommar flitigt i Östersjön. De gynnas av det här stora tillgången på fosfor. De är ju duktiga på att klara sin kvävetillförsel ändå genom atmosfäriskt kväve. Och drar ner mer kväve i vattenmassan. En ond cirkel. Nu börjar jag närma mig hemområdena här.
Och vi ser också tecken på begynnande, alltså en utveckling som går åt fel håll. Den går kanske lite sakta, men det är åt fel håll. Fosforn ökar ju även hos oss i djupvattnet i Bottenhavet i övre grafen där. Vi tror att det är mest vatten från egentliga Östersjön som transporteras in, mer än att det skulle vara lokala grejer här uppe. Syret i nedre grafen, den är också på sakta nedåtgående. Och det tror vi också är en effekt av egentliga Östersjöns vatten, men Bottniska viken har också fått ta emot ganska mycket humusämnen och organiska ämnen på senare år. Mer än vanligt, det har varit lite mer nederbörd och avrinning. Om då temperaturen ökar lite grann kan en ökad bakteriell andning ha dragit syre. Så att det är lite kombinerade orsaker här. Men även vi får känningar av de här cyanobakterierna som vi ser i satellitbilden där, SMHIs. Mm. Vi går över på miljögifter. Och det är ju, Stina var inne på att vi måste vara lite positiva, och det kan man förvisso vara, för det finns ju fall här där vi har gjort bra saker. Vi börjar till vänster med PCB. Det minns ni kanske eller vet att det här ämnet har spelat mycket negativ roll på 60-70-talet för sälar och havsörnar. De var snudd på sterila här och det sågs ingen ljusning. Men man förbjöd det ju redan på 70-talet och kurvan är snyggt neråt där, den längst till vänster. Och så är det ju i alla våra havsområden. Vi går över på mitgrafen som är de här bromerade flamskyddsmedel som man har i en mängd produkter för att det inte ska brinna här och där. Och det här är en polybromerad difenyleter. Ett exempel på en av många, det finns ju många besläktade ämnen här. De har ju en massa negativa egenskaper för miljön, men 2004 har man lyckats förbjuda dem. Och det ger resultat här. Det minskar. Blyet till höger är också en succéhistoria. Det var mest, anser man vara mest det här att man tog bort det från bensin som gjorde att det slutade tillföras miljön i samma omfattning som förr. Och det också har gått snyggt neråt, och så är det de flesta, nästan alla havsområden. Ett ämne som inte knappt brukar visas längre i grafer, det är ju DDT som jättefin nedåtgång. Det var också ett sånt här omfattande förbud. Minskat väldigt snyggt. Lysande, Jan. Det är 3 minuter kvar ungefär. Ja, det är lite mycket. Jag kanske inte hinner främmande arter på slutet. Men vi har några mer efterhängsna miljögifter här. Som dioxiner till vänster. Det är många åtgärder och det är till skillnad från alla andra så är de inte avsiktligt producerade, utan det är en biprodukt i förbränningar. Och det är föroreningar i klorerade ämnen i små mängder. Och där har vi inte riktigt fått till det, och det är ju problem för Sverige med det här fiskundantaget. Att det är för höga halter för att sälja på öppna marknaden. PFOS. Det är så här högfluorerade organiska ämnen som är ju mycket svårnedbrytbara. Och hade länge en uppåtstigande trend, men som tycks ha vänt nu, som syns i exemplet egentliga Östersjön här. Kadmium, det vill det sig inte riktigt heller. Det är ett flaxigt beteende och den är känd för att vara rörlig och förändras med olika förhållanden i vattenmassan. Så det är ett oförklarligt flaxigt beteende, där vill det sig inte riktigt. Det finns både ris och ros på miljögiftssidan. Marina miljöerna har ganska stor andel arter på rödlistan, artdatabankens här. Och det är kanske lite oväntat ändå. Dock är ju många i den här kategorin som kallas kunskapsbrist. Det är ju naturligtvis kunskapen om de marina miljöerna lite sämre än på land. Och framförallt för de hårda miljöerna. Men det här är förstås ett nedslående faktum för oss på den marina sidan. Det är många fiskar och många ryggradslösa djur som är på den här listan. Det finns väldigt många faktorer det här kan bero på. Men några tre som brukar nämnas, det är ju näringsbelastningen. Den orsakar ju syrefria djupa bottnar och den drabbar
grunda, alltså bälten av vegetation på grunda områden. Fysisk påverkan har vi mycket muddringar och båttrafik, båthamnar som kan samverka då med föregående faktor. Och fisket är också en faktor som nämns ofta som sticker ut. Och där har vi bottentrålfisket som anses vara väldigt destruktivt. Där har man sett att några djur har kommit tillbaka och hämtat sig efter att man har avlyst några områden från trålning. Till exempel den här större piprensare som är ett fint koralldjur. Och vi har återigen den här top-down-effekten från fiske. När man tar bort stora rovfiskar och den här kedjereaktionen neråt i näringsväven. Ja, om vi ser tabellen där nere så lägg bara märke till att det är många blötdjur, alltså musslor och snäckor. Och kräftdjur har höga antal här. Den här kan vi gå ganska fort förbi, men de miljöer som drabbas, det är ju naturligtvis djupa syrefria bottnar. Där är det ingen biologisk mångfald. Kanske inte där de stora artantalen finns, men areellt sett är det här en väldigt stor faktor. De grunda bältena har vi redan nämnt, som bilden visar en borstnateäng här i Bottenhavet. Och så har vi de här djupa artrika områdena i Västerhavet som där blir många rödlistade arter, men delvis på grund av att det är så artrikt. Om man trålar där så blir effekten stor sett till arter. En biologisk mångfald. Vi kan ju inte gå förbi de här positiva utvecklingstendenserna hos sälar och havsörnar som från början var väldigt hårt nedtryckta av jakt. Och sen kom de här miljögifterna som vi, just de gifterna tror jag vi har lyckats löst. Så det är ju en väldigt positiv utveckling för de här. Det får vi inte glömma när vi pratar biologisk mångfald. Det här var exemplet vikaren och där börjar man ju prata om ett nytt problem, den här bristen på is som kan komma framöver. Främmande arter, ja det var mer som ett exempel, men det finns ju många, det här är bara några av många och man befarar väl att de kan ha väldigt stora effekter på ekosystemen ibland. Jag tror vi har inte sett så mycket av det ändå trots allt. Det är väl kanske framförallt den här havsborstmasken som har en sån annorlunda bioturbation, grävning i bottnarna jämfört med den befintliga arterna som kan ha riktigt stor effekt. Men här har vi en rovvattenloppa, ett plankton som kommer från Ponto-Kaspiska området. Det gör även den här svartmunnad smörbult som jag nu hörde finns upp till Gävle. Och vi har japanskt jätteostron här. Mm. Tack Jan, otroligt spännande. Vi har några frågor vi kan ta lite kort innan vi ska gå vidare i programmet. Ja, jag var klar. Och där har vi några länkar man kan hitta mer information på. Första frågan från Göran Johansson. Grafen om halterna av dioxin, var kan man se den? Och du visade ju faktiskt en sån graf som visade Bottenviken. Vill du hänvisa till mer information? Annars kan vi lägga upp i chatten om det. Ja, mer information. Det finns ju väldigt utförlig information på de här årliga rapporterna som Naturhistoriska riksmuseet ger ut. Men vi har ju även de här på Sveriges vattenmiljö. Om man går in på avsnittet miljögifter finns det väldigt överskådlig sammanställning. Bra, vi kanske kan lägga upp en länk dit i chatten. Det var dioxinfrågan. Sen, var kom fosforn ifrån? Jag tror att det handlar om Östersjön eller om det var Bottniska viken. Från Cecilia Börjesson. Alltså vi har ju långtidsfosforbelastning som har belastat havet som har hamnat ute på de djupare bottnarna i egentliga Östersjön. Och så länge det är syre så ligger de där någorlunda snällt. Men det som har hänt är de här arealerna av syrefri botten har ökat så markant. Och då släpper fosforn från botten och kommer tillbaka upp i näringsväven. Men ursprungligen är det ju belastning från land som har långtidssynder som har kommit ut. Bra. Och sen så en lite kort svar på en komplex fråga. Det är från Kristin Bertelius. Mm. När trålningen är ett sådant uppenbart stort miljöproblem, problem för havsmiljön, finns det fler eller andra underlag politiker behöver för att fatta beslut om att förbjuda det i Östersjön? Vad säger du?
Nej, jag vet inte. Det är ju mest på i Västerhavet i och för sig som det är en sådan biologisk mångfaldssak. Det är där vi har de här artrika miljöerna. Och man har ju gjort en del, man har ju avlyst områden, bland annat de här kända områden med ögonkorall har man ju lyckats skydda delvis. Men visst, det är en informationsuppgift det här med att informera om trollningseffekter, så är det ju. Ja, det är en otrolig sammanfattning som du har gett av, som både visar både från det 3-promilliga Bottenviken till nästan 3-procentiga salthalten i Skagerrak ibland. Så det är vilken otrolig spännvidd, och också intressant just med att det är så, och skrämmande förstås, att det är så stor andel som är rödlistade av havsorganismerna eller vattenorganismerna. Vi ska snart vidare i programmet. Det har också lagts i chatten här kommentarer om trålningsförbud, men också en länk till mera information om dioxin bland annat. Så stort tack, Jan.